Då Örnarna, Rospiggarna 49 mot 46. Bysarna i serieledning med en haltande tabell. Och får in i skyddsräcket på en GP-tävling i Tyskland. Han klarade sig med blåmärken och en ännu ömmande axel. Men han har inte tränat mer än en gång innan kvällens omgång. Så han var lite, men bara lite osäker i Västervik ikväll. Jag åker på samma sätt. Jag åker varken hårdare eller tuffare eller försiktigare eller vad man ska säga någon gång. Jag försöker jämt göra mitt bästa nu ute och åker. Va? Sen, visserligen nu har vi då haft ett väldigt långt uppehåll och sådär, så att nog känner man sig för lite grann, men liksom när man väl är ute på banan och går det för fullt ändå. Och visst, lite ringrost märktes i kvällens första hit. Västerviks Jörgen Hultgren i röd huva snor åt sig starten. Och Rickardsson i vitt får jaga och han kör lite väl ryckigt. Men erfarenheten är oskad och när Hultgren stegrar sig i sista svängen, ja, då ser Rickardsson en lucka och smiter vant förbi och tar hem hitsegern åt valsarna. Omgången är jämn och halvvägs in i matchen är det Västervik som leder. Då kör Tony Rickardsson sitt andra hit. Och nu syns det att nerverna släppt. Han letar upp det bästa fästet på banan och det finner han på mitten. Sen är det bara att gasa och låta cykeln flyta fram smidigt. Och då går det så fort att det blir nytt banrekord. Och själva omgången då? Ja, jämna Västervik drar nytta av att alla lagets sju åkare är kapabla att slå valsarnas tre stjärnor. Och Västervik vinner med 53 poäng mot valsarnas 43. Dessutom var ju Västerviks Sam Ermolenko i toppform och tog maximalt med poäng. Och en sån här kväll hade det behövts topprestationer från alla i valsarna för att slå smålänningarna. Och här har vi alltså kvällens resultat. Idel hemma segrar alltså. Örnarna nu ensam etta, men det skiljer bara tre poäng till sista lag, Västervik. Etlanda tog emot Smederna från Eskilstuna i en kolossalt jämn serie så här långt. Där det